Hej allesammans och välkomna till dagens adventskalenderöppning. Som ser ut så här, och det här är inget mindre än Zalando. Och den här kalendern kom som ett riktigt stolpskott förra året. Nej, det är ingenting bra förresten att vara stolpskott. Men den kom i slutet av säsongen till ett jättebilligt pris. Och den var helt fantastisk. I år kostade den under 1000 kronor. Och Zalandos hemsida är väldigt smidigt att beställa ifrån, inga konstigheter. Jag har också beställt en kalender till er, den ligger kvar i den här skyddslådan. Men här ligger ytterligare en liten kalender som jag har köpt till er. Och ni kan vinna den här kalendern om ni tittar ner i, jag ska bara slänga bort den här för den är tung som fan. Så det är nog bra grejer. Den här kalendern kan ni alltså vinna, och det ligger nere i min beskrivning så finns det alltså informationen om hur du vinner den här. Jag tävlar ju också ut massor av andra adventskalendrar, så kika på spellistan som är länkad här nere om ni vill få chansen att vinna. Men vi ska alltså öppna den här, och nu har jag pussat på den med läppglanset, det går bra nu. Men det här var verkligen en riktig vinnare förra året, den var betydligt billigare förra året. Den kostade i år 947. Jag har sett några spoilers tyvärr. För att det är rätt många som skickar spoilers till mig och tror att jag vill se det innan jag öppnar kalendrarna. Men jag brukar försöka hålla mig från dem så gott jag kan. Men jag vet lite vad som är i den här, det här kommer bli riktigt bra. Men nu tycker inte vi skjuter upp denna mer, utan prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så börjar vi helt enkelt i lucka nummer 1 i adventskalendern ifrån Zalando. Jag ska vända på dem så jag slipper leta. I lucka nummer 1 så är det från, vi har Bobbi Browns Vitamin Enriched Face Base. Och det här är en så söt liten burk. Det här är 7 ml, inte jättestort, men det här är helt fantastisk base. Det här är typ som en hybrid mellan, det här var typ, det här är typ föregångaren till primers. Det här är inte riktigt bara en moisturizer, men otroligt återfuktande. Men inte heller, nej men alltså det är en hybridprodukt som är otroligt nice. Superhärlig på huden, perfekt under makeup. Skitkul start. Den tror jag aldrig vi har fått i en kalender någon gång faktiskt. Vilket gör mig glad. Lucka nummer 2. Vända på den var det ju. Jag hoppas att den här är bra nu när jag har köpt ytterligare en kalender som ni kan vinna. I lucka nummer 2. We have an eyeshadow palette. Vi har Enigma ifrån Revlon. Deras Revlon Color Stay. Och jag vet inte, jag kommer bryta den, jag ska inte pilla i den. Men jag ska bryta den så att jag kan öppna den bara. Det får jag göra även om jag ska ge bort den. Nu ska vi se. Även om jag inte behåller den själv. För att jag vill ju såklart titta på den. Och så att ni kan se ordentligt. Gud, den här var skitsvår att få upp. Men kolla vad söt. Den här är jättefin. Det är lite lila, lite rödrosa. Den här måste jag nog behålla faktiskt. Spelar ingen roll om jag bröt den eller inte. Jättefin, jag gillar också att pansen är jättesmå. Det här är verkligen gjort för en resepalett. Jag tror inte jag har testat de här, men det är i alla fall Revlon's Color Stay Luxebook Palette. I, det här är då Enigma 920. Den här kalendern börjar minst lika bra som förra året, om jag inte missminner mig. Och jag kan ha fel, för jag har inte tittat på förra årets video i år, tror jag. Men den kostade strax över 500 förra året. Eller något sånt där, det var det som gjorde att den var så vansinnigt bra liksom. Nu ska vi leta efter lucka nummer 3. Och jobbigt att några har siffror och några bokstäver. Superfrustrerande, du vet, när man söker efter, skannar efter någonting. Att inte vet vad man skannar efter. Sen har vi ifrån märket Pi. Deras The Impossible Glow Bronzing Drops. Det var värst. Hur kommer jag in i dig? I don't. Jag måste ju se hur den ser ut den här. Pi är ju ett cruelty free veganskt märke som är, som är superpopulärt, ganska dyrt märke. Fina bronzing drops, The Impossible Glow Illuminator. Men är du en brun utan sol? Eller är du en highlighter liksom? The Impossible Glow Bronzing Drops Illuminator. Tvekmacka, jag tror det här är en, det står att det är bronzing drops. Jag skulle tro att det var en brun utan sol, men det står ingenting om self-tanner på den. Så att jag tror nog förresten att det är en highlighter, eller beroende på hur ljus eller mörkt det är. För mig skulle det här vara en bronzer. Den ser skitfin ut, den här måste jag nog behålla. Spännande, jag har inte testat något sminke från Pi. Om jag inte pratar om Pi klart, gud, jag vet inte var det är någonstans ens. Men det är ett veganskt cruelty-fri märke som verkligen jobbar för att bli typ ett så här hållbart så här lyxmärke typ, vilket jag tycker att de gör ganska bra. Superkul med en liten illuminator. I love me some makeup. I lucka nummer 4, luckorna är väldigt stora för hur små innehållet är. Men
kalendern kan ju ha bestämt hur den ska se ut innan luckorna var fyllda. Så det är ju bra. Och jag måste säga att jag älskar hur den här ser ut i år. Den var okej förra året, men den är så fin i år. Den har vi ifrån Elizabeth Arden, deras berömda 8 hour cream. Och det här är då i läppvarianten, så det här är helt enkelt ett läppbalsam i full storlek. Riktigt nice. Det här är ju sånt där ganska tjockt vaselin, eller vaselinkonsistens, som är väldigt, väldigt vårdande. Kul med full size. Och 8 hour creamen är ju en riktig kultprodukt. So we like that. 4 riktigt bra luckor hittills. Zalando vet vad de gör. I lucka nummer 5. Där är det någonting. Det känns som en parfym, men kanske inte. Nux Oil. Ah, okej. Okay. Det här har vi inte heller fått så många gånger i år. Vissa år får vi jättemånga sådana här och vissa inte alls. Det här är en av mina absoluta favoritprodukter genom tiderna. Speciellt i mitt makeupartistande. Det här är en torrolja med skimmer i sig. Ger en helt fantastisk glöd. Skimret ser mörkt ut, men det blir liksom, alltså den här funkar verkligen på alla hudtoner typ. Såklart om man är alla ljusast typ som jag är, så blir du lite varmare i tonen. Oj vad jag var svettig på här. Holy shit. Nej men så blir du lite varmare i tonen, och om du är lite mörkare så kommer du få en jättefin glittereffekt, för att den blir ganska ljus på huden då. Super super fin i alla fall. I love that for us. Jag har en full size. Jag har både den här och den utan skimmer igång hemma liksom, som jag använder regelbundet. Vad var det? Nummer 5. 1 2 3 4 5. Ja. Det är någonting stort i den här. It is not. Alltså om det här är vad jag initialt tror att det här är, då har den här kalendern vunnit. Det här är vad jag tror att det är. Okej, okay. Om du då vill ha en bra kalender i år och inte vill se hela innehållet, klicka ur den här videon nu och beställ den här kalendern. För att jag vet vad det här är. Nej. Det här är ifrån märket Foreo. Jag vill egentligen inte plombera av den här, för att streckkoden är här, att den är liksom oanvänd, men jag måste ju visa er vad det är för någonting. Det här är alltså en Foreo UFO Mini. Jag har, det här är en av mina mest använda hudvårdsprodukter, alltså något typ av verktyg, någonting som inte är själva typ rengöringen eller någonting. Och det här är då minivarianten, men tanken är alltså att man har en mask på och masserar huden med LED. Den blir varm, den blir kall etc. Det här är som sagt minivarianten, men den ska funka precis lika bra som den stora. Och den här är så dyr. Aj! Alltså jag älskar Foreo. Jag svär vid Foreo. Det här är det roligaste. Jag tror aldrig genom alla dessa år att vi har fått en hel maskin ifrån Foreo i någon kalender. Det här är alltså den uppladdningsbara som du kan ha för alltid. Jag tror inte vi har fått det någon gång. Vi har fått de här små Foreorna som är jättebra att ha, men de är liksom inte uppladdningsbara för alltid. Holy shit. Okej, den här kalendern är så bra. Nu kan det vara vilket skräp vi som helst, för den här har vunnit för mig nu. Du kommer, nej jag bara skojar, så kan det ju såklart inte vara. Det är lite tidigt att säga att det kan vara vilket skräp som helst, men den har ju börjat otroligt starkt. Jag ska bara lägga i den här igen. Den har börjat otroligt starkt. Och det gör mig så glad. Det gör mig så glad. Någon i min närhet eller någon av er kommer definitivt att få hem den här. För att jag har ju en full, alltså en vanlig Foreo UFO liksom, som jag använder. Det är mitt mest använda verktyg. Jag absolut älskar. Jag älskar också att de tog med just UFO:n, för att jag tycker att det är en sån härlig lyx liksom. Och maskerna är helt fantastiska. I'm so excited. Åh, jag blir jätteglad nu. 6 var det. Gud, du ska kunna gå vidare och vara glad för andra saker nu då. I lucka nummer 7. Åh, jättebra. Om ni undrar varför min energi är lite låg idag, så har jag varit hos tandläkaren på morgonen. Och jag har väldigt, väldigt, väldigt ont i min mun. So I'm trying to be nice. Ooh, från Bumble och Bumble har vi fått deras Invisible Oil Heat UV Primer. Det är alltså för att skydda mot värme i håret. Den här är jättepopulär. Har inte ens sett att guden fastnade fransen på mig, för att jag scrunchade ihop ansiktet. Men jag har inte testat den, så jag kan inte säga rakt upp och ner. Jag vill veta vad det luktar. Åh, jävla vad gott. Mm! I'm keeping you, sir. Jag bara, jag ska inte spara någonting i år. Spara 15 saker ifrån varje kalender. Snark. 8. Vi har en full size mascara! Ifrån Nu tar du det lugnt, Margareta. Ifrån L'Oreal har vi fått deras Volume Million Lashes
i full storlek, i svart. Jag tycker att alla skönhetskalendrar borde ha en mascara i sig, för att det är någonting som de flesta, absolut inte alla, men de flesta använder. Och jag tycker att det är nice, och det här är en full storlek ifrån en väldigt populär mascara. Det känns för att den har den här lite blöta feeling att det här skulle vara en vattenfasta, men det står ingenting om det. Det står bara black mascara. So I can't tell, but I love it. I'm very excited. Så kul! 9! Det här är någon typ av sheet mask tror jag, för den är mjuk. Ja! Nej! Åh, vad roligt! Ifrån Cosrx så har vi fått deras sån här finnplåster. Ni vet, såna här små plåster som man kan sätta på finnar. This one is it. Och det är då en sån, ja, man helt enkelt, man tvättar ansiktet som vanligt på kvällen, man pillar inte på sina finnar. Man sätter ett sånt här plåster, liksom när man har rengjort huden, på finnen. Och sen går man och lägger sig, och sen på morgonen plockar man bort det. Sjukt effektivt! 2-3 nätter så är den helt borta. Trallut! Går mycket fortare än om du låter en finne vara utan någonting på. Älskar såna här, och de här från Cosrx är alltid slutsålda. Så det är ju jättekul, gud vilken bra kalender hittills. Är det vinnaren vi håller på att öppna nu, tror ni? Årets bästa, i Maggisens värld kanske. Sedan har vi ifrån det här märket som jag aldrig vet, Trina, whatever. Deras The Eyebrow Mascara, alltså en translucent, eller nej, transparent brow gelé. Gud vad jag svettig i pannan hörni, det är så varmt här inne, jag skulle öppna fönstret. Det här är alltså en genomskinlig brynmascara, och det är perfekt, det tror jag att vi alla tycker om, och en full size. This one is really, really good. Really, really good. Ska jag blotta av mig, då kommer hela jag bli sminkig. Jag är svettig, I'm sorry. Jag tror att det är för att jag har lite ont också. Att min kropp är lite i reparation-stadiet. I lucka nummer 11 så är det någonting stort! I love it! I lucka nummer 11 så är det... Oh! Okej, vi har en body oil från Tom Hems. Den här är också jättepopulär, typ... vad heter det, på TikTok och så. Det här är alltså en body oil med CBD, alltså cannabis sativa olja. Det är ju liksom inte, du kan inte bli hög av att använda den här, utan det här är alltså en lugnande olja till kroppen. Superpopulär. Jag är ju inte egentligen helt frälst på hela CBD-grejen, men efter att Mantle har ramlat in i mitt liv så har jag verkligen blivit det. Så jättekul. Balancing body oil, sjukt trevlig mix i den här. Var det där 11, då är det dags för 12. Och i number 12, what do we have? Jag kan inte förstå det här fortfarande. My lord, jag är så glad att jag köpte en sån här till er. För den här kommer sälja slut direkt. Det här är Aveda Strengthening Shampoo. Pratar om det varje år. Hatar när det bara är ett shampoo i en lucka. Och inte en shampoo och ett balsam. Det tycker jag är jätteprovocerande. För oddsen att jag kommer testa den här utan balsam är inte speciellt stor för mig i alla fall. Och jag gillar inte alls Avedas... shampoo och balsam. Mm, här luktar det ju väldigt gott. Men de har inte funkat alls på mig. Men det är okej, allt kan inte funka för alla. 13. Det här är en penna av något slag. Brynpenna, läpppenna. Some kind of penna, kajalpenna kanske. Vi har från Kiko Milano. Så har vi fått deras eyeliner. Och cool, jag älskar Kiko. De finns ju typ inte i Sverige längre. Men de finns på till exempel Zalando. Så det går att få tag i, men de gjorde en svensk satsning för några år sedan, men det liksom blev inte, men det är en gel eyeliner helt enkelt. Jag älskar Kiko, vi har precis sålt det, Fredriks familj har precis sålt det hus i Spanien, så vi har varit väldigt mycket i Spanien, och där är Kiko väldigt stort onekligen. Så jättekul, jag har inte testat de här gelpennorna. Kul med en full size, ta gärna en brun nästa år, säger det varje gång. 13 var det, då är det dags för 14. Har ont i min mun. I 13 så har vi en Super Mud Cleansing Treatment ifrån Glam Glow. Och den här fungerar inte alls på mig, jag är alldeles för känslig. Framförallt så är jag egentligen nog inte känslig för den, utan jag är alldeles för torr för den här. Jag får ont att använda den här, så jag gillar inte den här jättemycket. Så var försiktiga om ni är det, men det är alltså en djuprengörande ansiktsmask som kommer ut svart och torkar, som man sveper bort. Man drar inte av den, utan det är som man tvättar bort liksom. Superpopulär, absolut inte för mig och min torra hud. 15 or yes. In 15 we have a huge bottle. Det här måste väl vara någonting för the body. Låt oss se. Från Revolution har vi fått deras cream cleanser vitamin C. Står att det tar upp makeup oil och dirt. Alltså Revolution måste ju ha satsat på sin hudvård
2021. Jag vet inte när de släppte den överhuvudtaget, för att vi får det i ganska många kalendrar. Vi har fått det i... Nu ska vi se här. Jag vill se konsistensen. Ser ut som en cream cleanser. Den här måste jag nog också spara. Eller ska jag testa cleansers? Jag är inte världens biggest fan av vitamin C, men älskar att testa rengöringar. Men vi har fått Revolution Skincare i typ 5 kalendrar i år. Så kul, och de är nästan alltid full size, vilket är jättekul. Jättekul verkligen. Cannot stress that enough. Nu har jag på skit länge här. Vi lägger väl på ett kod. Nej men, vi har fått en baby. Det här är Urban Decay's All Nighter Setting Spray. Jag pratar om den här hela tiden. Nej men den är så gullig. Det här är min nya handväsk All Nighter. Det är det bara. I love you boo. Jag har använt den idag, fast det här är glow-varianten. Men jag älskar Urban Decay All Nighter. Jag tycker punkt att det är marknadens bästa setting spray. Det finns en nedmattande variant, det finns originalet och det finns glow. Jag tycker att de är överdrivet bäst. Det finns ingenting annat som är lika bra. Och det här är ett jättelitet sött sample som jag 100% kommer ha i handväskan och sen hälla över i. I love you. 17. I 17 så har vi... Oh, brun utan sol. Det här är från Saint Tropez. Deras glow boosting self tan purity vitamins. Bronze and water mist. Det är i alla fall en mist som du kan... Och den här vet jag är jättepopulär för ansiktet. Och jävla vad gott den luktade. Jag vill ju busa med mer. Jag kommer bara inte för det riktigt. Jag måste ta tag i det lite mer. Kanske dags att testa den här då. Den luktar så vansinnigt gott. Love me some brun utan sol. Some bra brun utan sol alltså. Och Saint Tropez är väl ändå en av de absolut bästa. Nu är det dags för 18. Och i lucka nummer 18. Vi har ett MAC-lipstift. Vi har fått Whirl. Otippat. Undrar hur många Whirl-lipstift jag har fått i kalendrar genom åren. Idag så tänkte jag också att jag skulle spela in MAC:s adventskalender innan jag går och lägger mig. Den lär inte komma samma dag som den här, men den kommer, jag lovar. Och den är säkert med där också. Men det här är ett Whirl lipstick i en sån här mini-format. Superfin färg. Jag gillar i och för sig att de väljer Whirl, för Whirl är ganska mörk på mig. Men det är liksom en nude på många hudfärger som är väldigt populär. I like that one. Och jag gillar verkligen MAC, så för mig är det bara positivt. 19. Och vi har en jättestor på 20. Vi har fått Advanced Night Repair från Estée Lauder. Den här har vi också fått i några. Den här har vi nog kört en liten drive på i år. Det här är en av mina absolut all time genom tiderna mest använda. Eller det är nog inte mitt mest använda längre tyvärr. Men det har varit jättemånga år. Jag har gått igenom så många full sizes av det här fuktserum. Det är ett hyaluronic acid baserat fuktserum också med peptider tror jag det är i. Och ceramider. Och den är bara så härlig. Jag älskar det återfuktande komplexet i den. Superfantastiskt. Och 7 ml räcker rätt länge på ett serum. Det måste jag säga. Det tycker jag. Vi har fått så mycket full size i den här. Och Foreo. Så här är någonting stort. Storlek nummer 20. Snacka om att de verkligen har gjort små små. Eller stort stort. Åh. That's nice. Vi har fått en. Det här är på tyska. Och jag kan inte läsa tyska. Men det här är en toner. I full size. Det står, nu, här står på engelska, Soros Damascenas Best Toner is a highly effective 100% natural face toner with a moisturizing, skin perfecting och soothing effect. Ingen alkohol. I like that for us. Är den väldigt rosigare? Ja, om du inte gillar ros, you will not love that. Kul! Gud, den här kalendern är så bra. Zalando Dildis, det här är en svamp. Det här är Riteknik svamp. Det är det. Den här har vi också fått i andra kalendrar, så det här måste också vara någonting som de försöker pusha. Det här är Real Techniques Miracle Mixing Sponge. Och det är en traditionell Real Techniques svamp med en silikonplupp på toppen. Inte en favorit hos mig. Jag gillar inte den här typen av svamp. Jag vet också att Real Techniques har släppt massa nya svampar, så jag undrar varför de inte slänger med dem. Men de vill kanske göra sig av med det lagret som de redan har. Men de här är väldigt populära. När jag sa i en tidigare video som jag fick den här att det här inte var min favorittyp av svamp, då var det jättemånga som bara, men jag älskar den. Så att jag tror inte det här är en dålig svamp, absolut inte. Jag bara, it's not for me. Vi har 3 luckor kvar. Det här är topp 3 kalender i år. Jag säger det utan att ha sett de 3. Även om de 3 sista luckorna är dåliga, vilket jag inte tror att de är, så är det här en otroligt trevlig kalender för min del. Speciellt för priset. Vi har fått Bosca, deras Luminizing Black Mask. Och det här tror jag är en sån mask
som man drar av. Och det gillar inte jag. Bosque är i alla fall kända för det. Men det här är 20 gram. 0,7 ounces. Ja. Låt vara på i 30 minuter. Slip av. I don't love that. For us. 23. Jag är för trött och har för ont idag för att orka motivera det. But I don't love that for us. Vi har fått en liten Luvia X Zalando. Jag talade lite för tidigt. De här är inte jättekul. Är en sån liten spatel? Jag vet dock. Det här är en ganska nice. Jag tar mycket hellre en sån här alla dagar i veckan. Än en typ en nagelfil eller någon annan tråkig utfyllnad. Men det här är alltså en spatel för att lägga på ansiktsmask. Det är otroligt underskattat. Speciellt om man har naglar. Nu har inte jag det just nu. Eller jag har ju naglar men inga byggda naglar. Men det är jätteprovocerande annars att använda dem när man har det. Så jag gillar det. Låt oss se om den sista luckan är den bästa luckan. Åh gud, det är vad... Asså! Vad i helvete? Det här är ifrån Augustinis bader. Och vi har fått deras The Cream. Alltså, vet ni vad den här kostar? Det här är en hudvårdsprodukt. Och nu tänker jag, jag har varit på ett snabbevent med det här. Eller fått information från det här märket. Men jag har fått det några gånger i kalendern. Men jag har inte fattat riktigt. Det här är en typ av produkt. Som du inte ska använda med andra produkter. Alltså du ska inte ha serum. Du ska inte ha ögonkräm. Du ska inte ha något av det. Utan du ska låta den göra sitt jobb. Så jätteintressant tror jag. Om man liksom inte pallar hålla på med flera produkter. Ta mig inte på orden utan ni får googla och göra lite egen research. För jag har inte testat så jag kan inte svara på det. Men jag läste det någonstans igen bara häromdagen och blev påmind om det. Det kanske var i kommentarsfältet. Att det var någon som påminde mig när vi fick Augustin Bader. Säger man Augustinus Bader i en annan kalender. Så är det alltså en typ av produkt som du inte ska använda ihop med andra produkter. Väldigt intressant tycker jag. Zalando! They did it! Alltså jag älskar den här. Jag tycker det är... En hel del full size produkter. Kalendern kostar under 1000 kronor. Bara att vi fick Foreo UFO:n gjorde mig så glad. Jag tycker att det är en bra mix av hudvård, kroppsvård, smink etc. Vi önskar alltid flera stora storlekar. Det gör vi alltid i alla kalendrar oavsett hur många det är. Men jag tycker att det här är en supertrevlig kalender verkligen. Det måste jag verkligen säga. Jag tycker att det är en superfin kalender. Så får ni tag på det här så... köpte den. Efter min video förra året så sålde den slut på den helgen där det släpptes. Men det är de säkert medvetna om i år. Så de kommer säkert att ha flera enheter, jag har ingen aning. Men jag är supertaggad, den här var jättefin verkligen. Jag tycker att det här är en av de trevligaste som vi har haft. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.